Det är intressant med de här perspektiven, för jag kan liksom relatera till alla tre. 70-talet var ju grön våg, och då handlade det om att flytta ut på landet och göra det här själv. Och många gjorde det och testade. Och många av dem är ju faktiskt aktiva. När jag åker runt nu så kommer de ju tillbaka på seminarierna. Och det är det som är spännande. Och sen kommer de andra grupperna som kanske var med på 90-talet. Och så kommer de ungdomar nu som har sett det här också. Så det är en väldigt intressant mix av erfarenheter. Jag tror att vi glömmer de här erfarenheterna snabbt. Men sen ser jag en väldigt stor skillnad. På 90-talet, om jag tar det, det var ju som du sa, det, kommunaldriven verksamhet. Då, där vi passiviserade kanske alldeles för mycket de deltagare. Vi hade jättespännande projekt, Vår bit av jorden. Fantastisk mobilisering i Sala. Där kommer fram. Helt fantastiskt intressant var det. Och det är synd att det försvann. Men det jag ser nu som en stor skillnad, det är att nu är det inte individer, men individer går ihop i någon typ av gemenskap. Mm. Och jobbar tillsammans med att lösa det här på gatan, i byn, kvarteret. Och du får en kraft där som vi inte haft förut. Och människor vill jobba med direkta saker. Gärna protestera, men det är inte det viktigaste. Utan i första hand att göra någonting tillsammans. Och det ser vi nu när vi liksom får erfarenheterna från andra länder också. Att det skiljer naturligtvis. Men det är det som är den stora drivkraften. Och det skapas väldigt, väldigt intressanta saker. Ekonomin fanns inte med på 90-talet. Alltså krisekonomin eller bubbelekonomin. Nej. Som vi har nu. Energifrågorna fanns med på 70, men sen försvann de till 90-talet, och då var det bara miljöfrågorna. Just det. Så det vi ser nu, det är alltså att vi har de tre perspektiven, plus har vi en social mobilisering som kanske är den viktigaste det Pella inne på. Både den här inre värderingsförändringen och hur vi tar hand om varandra. Det är det som kommer att avgöra om samhället klarar av den här smällen eller inte på ett bra sätt. Vi kan ju se Grekland som ett varnande exempel just nu. Ja. Det är inte kul att se nyheterna just nu på vad som händer med grekiska folket på en mängd olika sätt. Och där riskerar vi ju själva snart hamna också. Så det är, Grekland kan vara ett förebud om en utveckling vi snart kommer att se över hela Europa. Det finns väl mycket som talar för det. Pella, när jag har varit ute i Gustavsberg och Värmdö så har jag förstått att ni odlar på torget där. Alltså, är det en sån här fråga som väcker engagemang hos värmdöborna? Ja, tydligen. Det är helt fascinerande, för det där är en sån sak som man aldrig skulle ha gjort inom ramen för Naturskyddsföreningen till exempel, där jag är fortfarande aktiv. Men när det här tornar upp sig, vad ska vi göra då? Man får all den här informationen om liksom hur stora de här problemen är. Då verkar det som att odling är någonting som, det är någonting som man faktiskt kan göra. Man kan producera sin egen mat. Och det är någonting konkret som ofta är väldigt lustfyllt. Och dit får vi folk. Och det är människor som jag aldrig tidigare har mött när jag har liksom jobbat med miljöfrågor. Det är jättespännande tycker jag, och skapar häftiga relationer både mellan människor och mellan människor och platsen, liksom jorden, maten. Men när jag läser din bok, Björn, så säger du i ett avsnitt där att en del av kritikerna av omställningsrörelsen, de tycker att det här är naivt. Alltså hur får du ihop det här? Alltså, Pella beskriver det här, och vi kommer att ge fler exempel. Och sen de kritikerna säger att det här är naivt, ni ska påverka politikerna. Det är klart att man kan förledas att tro att ett grönsaksland med morötter skulle vara någonting, liksom, att det inte finns någon kraft i det. Men faktum är att det finns en otrolig sprängkraft, inte minst liksom, precis det som Pella tar upp, att det här synliggör liksom större frågor, det är liksom utväxling. För att jag tror jag säger någonstans i boken att det är liksom två pallkragar med grönsaker på torget kan ha liksom en större effekt än en ny pelletspanna en halv mil utanför stan, va? För en halv miljard eller något sånt där. Va? För att det här är någonting som får folk att tänka till. Så att även om de här två pallkragarna, om vi nu tar det exemplet, i och för sig kanske inte kommer att liksom kunna försörja ett helt samhälle, så liksom finns det en folkbildningskraft i detta som inte ska underskattas. Och i boken här så lyfter jag fram då olika exempel på stadsodling och hur liksom överhuvudtaget det kommer fram, vad man än
vad man än studerar stadsodling, alltså vi har ju varit bland annat på Kuba men även i Sverige, som nere i Malmö exempelvis, överallt så kommer fram den här bilden av att det här är någonting som sammansvetsar människor. Det finns ett omhändertagande, det är något positivt i detta liksom, som bidrar till en bättre social atmosfär, ett trevligare grannskap. I Detroit, som är ett exempel också i boken, så säger man till och med folk som har pratat med där att det här i områden där man har stora stadsodlingar, Detroit är alltså en av de mest uppodlade städerna i hela världen, vilket är ju ganska intressant i sig, men så har man en lägre kriminalitet än i områden där det inte finns odlingar. Och det här förklarar man då med att de här odlingarna är någonting som sammansvetsar människor, förutom att de ger föda. För det är också en viktig del, alltså att vi måste, alltså i en global ekonomi som nu håller på att destabiliseras, så måste vi bygga ökad motståndskraft i vår närmiljö. Och då handlar det ju framförallt om att trygga vår livsmedelsförsörjning, alltså att i mycket större utsträckning än vad vi gör idag producera våra förnödenheter i vår närhet framöver. Och här kommer stadsodling in som ett viktigt svar. Vi kan ju se från Göteborg där man haft det här stadsjordprojektet. Man har haft grisar i bostadsområdet som har varit väldigt uppskattat. Jag såg nu på den här nya Transition 2.0-filmen som är på väg ut och kommer och ha premiär den 19 april. I det så beskriver man ett avsnitt där man har en sån här försöksodling på en tunnelbanestation i London. Häftigt. Och som får väldigt, väldigt bra responser från allmänheten. Så den här kritiken, den är egentligen fel. Är det så jag ska tolka det ifrån er? Det här stämmer inte riktigt. Alltså, jag tror att vi alla har erfarenheten att det är väldigt svårt att prata om klimatförändringar till exempel. Man vill prata med alla man möter, men hur ska man göra det? Hur ska de liksom kunna ta till sig det här som man vill prata om, som är ganska jobbig information? Men om man sätter igång och odlar på torget, från början så var ju det bara ett kommunikationsprojekt. Vi trodde aldrig att det skulle leva vidare. Vi trodde inte det skulle vara kvar en vecka ens. Men nu lever det vidare av egen kraft. Men då frågar människor, tidningar, radio, frågar, men varför odlar ni här? Och då får man liksom en ingång som har varit otroligt värdefull. Men sen, så det här är ju också, här har vi med tanke på din fråga här, alltså vi är ju fortfarande fast i den här myten om att omställning till ett hållbart samhälle, det är någonting som sker uppifrån och ner och inte tvärtom. Tyvärr visar ju all erfarenhet att det funkar inte. Om vi ser på klimatfrågan är ju ett praktexempel på detta. Alltså att det är toppmöte efter toppmöte. Det händer inte mycket. Man flyttar runt lite kommatecken i avtalstexter. Men det blir aldrig något avtal som för frågan framåt. Va? Det finns inget förändringstryck från våra ledare att driva. Alltså att minska utsläppen av växthusgaser. Och det är ju, omställningsrörelsen börjar ju en annan ände. Den säger i och för sig inte att vi inte ska ha internationella förhandlingar och inte att det inte skulle behövas internationella avtal. Självklart måste vi jobba även på internationell nivå. Men omställningen handlar ju väldigt mycket om att börja där vi själva står. Att ta makten över, alltså att makten över utvecklingen ligger i våra egna händer. Och att få oss själva att inse att vi faktiskt har ett väldigt stort, alltså stora möjligheter i våra egna samhällen att påverka sakernas tillstånd. Att bryta med den här liksom uppgivenheten som finns i mycket i samhället idag, alltså att vi kan inte påverka saker därför att det bestäms över våra huvuden. Jag kan ta två exempel. Vi kan ta ett exempel utanför Stockholm här då, där vi sitter just nu. Knivsta, två av mina idoler där, det är två stycken politiska ledare i byggnadsnämnden, en moderat och en centerpartist, jag är ordförande och vice ordförande, som säger så här att när vi informerar om PKOR och vi har utbildat fullmäktige i de här frågorna, men vi är inte säkra på att vi blir omvalda, för det här är inget populärt. Alltså, det finns ett dilemma i politiken
Man går till val för att bli omvald. Och ett perspektiv på 4 år för att bli omvald kanske inte tål såna här svåra frågor. Jag kan ta ett annat exempel då ifrån, vi tar det från Hälsingland, där politikerna börjar fråga omställningsgrupperna, vad är det ni håller på med? Där länsstyrelsen hör av sig och säger, kan ni inte komma och berätta? Vi vill förstå vad som händer på landsbygden och i städerna i Gästrikland. Det är någon omställningsrörelse på gång. Så vi får informera tjänstemän och politiker om vad som händer. Så jag tror att den här omvända saken, för att Rob Hopkins säger så här i sina tal. Han säger det, om vi låter politiker och tjänstemän ta hand om den här frågan så blir det för sent och det blir för lite. Om vi gör det själva, då kanske vi hinner. Men det är bråttom. Ja, den heter Har tillväxten nått vägs ände? Och den fokuserar på frikoppling. Och det är alltså det här. Är det möjligt att frikoppla tillväxten ifrån flödet av olja genom våra samhälle? Det verkar som att de flesta ändå har accepterat att olja, kol och gas kommer att vika. Fast osagt när. Men eftersom det kommer att vika så är frågan där då. Kommer tillväxten att stagnera och sen att krympa? Och i det här projektet där man har bett om den här rapporten som jag skrev åt dem så har de upptäckt att just det här med frikoppling, det är ett hopp som är så starkt och svaret är så... Det är så självklart liksom att visst, vi kommer att ha frikoppling. Det här är ett problem som vi måste lösa. Vi har löst massa problem hela vägen. Så här är bara ett problem i en lång rad av problem. Självklart klarar vi av att lösa det här problemet med teknisk utveckling och med marknaden som allokerar resurserna till precis det som behövs för att vi ska få en frikoppling. Så därför så fokuserar rapporten på frikoppling. Och mitt svar på om frikoppling är möjlig, det är det naturligtvis inte. Allt arbete kräver energi. Ska man producera mer, då får man jobba mer. Med kroppen och med maskiner. Maskiner, då måste man tanka om de ska funka. Så när det blir mindre energi, ja, då orkar inte kroppen jobba så mycket och då blir det inte så många maskiner som blir tankade och då blir det inte så mycket arbete utfört. Så enkelt det är. Man kan effektivisera. Men det finns gränser för det. Vi har redan kommit ganska långt när det gäller effektivisering. Man kan komma en liten bit. Men frikoppling är inte möjlig. Det är ingen lösning. Och det betyder att vi är framme vid tillväxtens... Tillväxten har nått vägs ände när det inte längre går att öka flödet av energi. Och det är ju 81% av all energi som vi omsätter globalt, det är de fossila energiformerna. Och nu har vi nått oljetoppen. Det visade sig vara en platå. Vi nådde den 2005. Ganska snart så fick vi problem med tillväxten. Och det kommer vi inte att lösa genom att öka skuldsättningen eller trycka mera pengar. Utan där har vi ett problem. Nu är vi inne i omställningstiden. Det här håller inte längre. Vi har egentligen blåst upp en oljebubbla. Och det är väl det andra som jag skulle vilja lyfta fram. Alltså, det här med kapital, det är någonting som är väldigt centralt. Men som folk kanske inte... Det är svårt att greppa det här med kapital. Det första kapitalet, det var kanske fiskekrokar av ben, flintyxor. Oerhört viktigt och värdefullt kapital på sin tid. Och sen har vi haft den här utvecklingen då. Där vi har kommit till ett samhälle som är helt annorlunda när det gäller kapital. Maskiner, infrastruktur, vägar, bilar, tåg, flygplaner, flygplatserna. Hela energisystemet som hämtar upp energiformerna. Vi har ett enormt kapital. Som är beroende av de fossila energikällorna. Och när de faller ifrån så kommer det här kapitalet att förlora värde.
det är oljebubblan. Och det, det primära kapitalet som vi har, det är egentligen naturresurserna. Skogen, villebrådet, åkrar, odlingsbar mark, fiskstammar, stammar av olika slag. Det andra kapitalet, det sekundära kapitalet, det är ju maskiner, verktyg, anläggningar och så vidare. Värdet av det kapitalet, det ligger ju i vad vi producerar med det som vi kan konsumera. Så därför så måste värdet av kapitalet vara beroende av värdet av den konsumtion som vi har, som vi producerar. Och sen har vi ett tredje kapital. Och det är när vi sätter de här företagen med det här sekundära kapitalet på en börs där man kan handla med aktier. Aktier och andra värdepapper, det är liksom det tertiära kapitalet. Och fokus har ju glidit ifrån naturresurser över till det tertiära kapitalet. Det är det som alla är så fokuserade på. Det är ju det som nyhetsförmedlingen handlar om. Och den ökar i värde, men värdet av vår konsumtion har inte ökat. Antingen så måste det kapitalet, eller värdet av det tertiala kapitalet minska, eller så måste priserna på vår konsumtion stiga. När det händer, då spricker bubblan. Bankerna, vi ser nu att regeringen håller på att kritisera bankerna för deras övervinster. Det är kanske inte det, men för i alla fall för att de tar ut så stor mellanskillnad med vad de får låna för och vad vi får betala. Men ser du några andra sådana här tendenser till privatpersonerna i Sverige? Påverkas vi av det här? Bankerna, ja, kanske lite grann. Men finns det några andra exempel? Folk har ju skuldsatt sig. Och det har de gjort därför att de har lånat till tillgångar som har ökat i värde. Bostaden, naturligtvis. Och det har pågått under lång tid, så att bostäder har vi. De är värda mycket. Skulder har vi. De är höga. Vi har bil för att kunna pendla. Vi lever ett liv som kräver mycket. Bostäderna kräver mycket energi. Det är inte bara samhället som kräver mycket energi. Även vår personliga ekonomi kräver ju att vi lever i ett samhälle där vi vadar i energi. Så vad händer då när vi inte längre vadar i energi? Utan det börjar bli brist. Och det tror jag kan komma ganska snabbt, en sån brist, när man tänker på hur USA laddar upp med 40-talet militärbaser runt Iran, förutom det som de har i övrigt i Mellanöstern, 2 hangarfartygsflottor, Tyskland och Frankrike har sina fartyg där, USA och NATO har ett oljeembargo mot Iran, Iran säger okej, okay, då slutar vi leverera. Alltså det säger sig självt att det här är någonting som skulle kunna ganska snabbt ändra situationen när det gäller priset eller kvantiteten av den olja som vi har tillgång till. Vi vet ju inte vad som kommer att hända, men... Men Oskar, olja. Alltså jag använder inte så mycket olja. Jag köper ingen olja. Nej. Olivolja. Men vi gör det. Alla, hela vårt samhälle använder mycket olja. Globalt sett så är det 81% av all energi som vi använder som är olja. Globalt sett så har vi byggt upp städer, hushåll, infrastruktur. Allt kräver olja. Men hur kommer det synas i privatekonomin framöver? Ja, risken är alltså att tillgångarna kommer att sjunka i värde. Börsen sjunker i värde, bostäderna sjunker i värde. Det som inte sjunker i värde, det är våra skulder. De är ju satta nominellt. Det är ju ett kontrakt. Det är ingen marknadspris på ditt lån till banken. Det är en överenskommelse. Och det som händer när bubblor spricker är att tillgångarna sjunker i värde. Och risken är att de blir mindre värda än vad ditt lån är. Och i det läget kan du inte bara sälja tillgångar och betala av lånet. Utan du sitter fast. Så risken är att vi alla sitter fast i våra bostäder. Och inte bara det, utan hela vårt samhälls infrastruktur. Och då sitter vi fast, för vi har tagit lån
Men då sitter ju också hela banksystemet på pottkanten. Därför att då får inte de in de pengar som de måste ha för att kunna betala de lån som de har tagit. För allting hänger ihop här. Så i det läget så står vi alltså inför en krasch som är lite större än alla andra krascher som vi ser. Matpriserna då? Påverkas de av olja? Mycket, mycket starkt. Alltså det är nästan en fullständigt perfekt korrelation mellan energipriser och livsmedelspriser. Så livsmedelspriser är ju bland det första som reagerar när energipriserna stiger. Så sammanfattningsvis då så skulle det betyda att vi får ökade kostnader för att ta oss till och från jobbet. En bil eller vad det nu kan vara. Vi får ökade kostnader totalt sett i samhället för att producera det vi gör. Vi får ökade kostnader för maten. Och sen om jag fått förstått tidningsartiklarna rätt så kanske vi blir tvungna att tvångsamortera på de lån vi har för att inte bankerna ska rasa. Det här låter ju väldigt, väldigt drastiskt. Ja, hur slutar den här ekvationen för en familj med två inkomsttagare? Ja, just det. De sitter fast. Och vad är utvägen då? Ja, alltså har man jobbat i bank då vet man att det finns bara ett sätt att lösa ett problem när en låntagare hamnar i den situationen att de inte kan betala sitt lån. Och det är att man måste skriva, som bank så måste man skriva ner sin fordran på den här familjen. Man måste ge dem en chans som att komma igång igen så att de kan försörja sig själva och fungera i samhället. Det här är så självklart när det gäller familjer, småföretag. Men när det gäller riktigt stora företag och stater, då är det tydligen inte alls självklart. Men det är den enda möjliga vägen. Men bankerna nu, de är ju jätterika. De har gjort 76 miljarder i vinst 2011. Ja, det är därför de bygger upp ett kapital, för att gardera sig just nu. Ja, just det. Men samtidigt så har de... Det har ju länge varit så att man... Alltså banker har ju tillgångar som, det kan vara statsobligationer till exempel, det kan vara grekiska statsobligationer. Och de har man då inte behövt ha något kapitaltäckning för. Därför att reglerna har ju utgått ifrån att det är riskfria papper. Det kräver 0% kapitaltäckning. Så de har sådana papper och de värderas antagligen inte till marknadspriser. Utan till, och det betyder att deras tillgångssida är övervärderad. Den är uppblåst. Sen finns det mycket derivatpapper vars värde är beroende av det här fungerande tillväxtsamhället. När tillväxten är slut så säger det puff med hela det här derivatberget också. Så bankerna kan på pappret se rika ut. Men i praktiken så kanske hälften av Europas banksystem är bankrutt. Fast det syns inte på grund av reglerna för hur man värderar tillgångar och skulder. Ja, Oskar, det där låter ju väldigt, väldigt dystert och jobbigt för framtiden. Men Björn, du som har tittat på det här nu och rest lite grann, finns det något hopp där ute eller ser det så här grått och svårt ut finns, i framtiden? Det finns väldigt mycket av hopp faktiskt. Men jag skulle vilja starta kanske en annan ände att... Vi ser ofta på omställning som en fråga om uppoffring, att det är någonting som kommer att kosta, att det kommer att beröva oss någonting som vi har idag, snarare än att vända på steken och se på vad omställningen, hur den kan berika vår tillvaro. Och forskningen visar, det finns ju jättemycket forskning som pekar på att vi har inte under, i vår del av världen, i västvärlden, under de senaste 40 åren blivit lyckligare. Vi mår inte bättre idag än vad vi gjorde för cirka 40-45 år sedan. Trots att vi har haft en enorm ekonomisk tillväxt i våra samhällen under den här tiden. Tvärtom så är det mycket som pekar på att vi mår sämre idag än vad vi gjorde på 60- och 70-talen. Och det tror jag är viktigt att ha med sig liksom när vi diskuterar omställning. För att om tillväxten inte får oss att, om inte den bidrar till vårt välmående, kanske till och med tvärtom försämrar vårt välmående, alltså den prestationsinriktade samhälle vi lever i idag, varför ska vi då ha tillväxt kan man ju fundera, om det inte bidrar till vår välfärd, vår upplevda välfärd så att säga. Så det är viktigt att se att omställning
från ett samhälle där vi, många av oss, mår väldigt dåligt, måste inte innebära uppoffring, utan tvärtom kan det vara en möjlighet att till, om man säger, det finns ju livsvärden som vi kanske undertrycker idag, alltså i ett samhälle som är väldigt inriktat på konsumtion. Vi ägnar väldigt mycket tid åt att vi först måste tjäna pengar för vår konsumtion, och sen så spenderar vi mycket av vår fritid i konsumtionspalats, stråsar omkring för att konsumera, och sen så ska de här prylarna som vi ägnar oss åt att konsumera underhållas också, och så vidare och så vidare. Och det här innebär ju såklart att det här tar ju tid från annat. Jag tror att vi ska se på omställningen från det hållet, att det, omställning behöver inte vara liktydigt med lidande, försakelse, utan att det faktiskt kan ge utrymme till någonting. Alltså att vi kommer att få mer tid i framtiden för att, ja, socialt umgänge, att tillsammans med andra arbeta för att ställa om samhället. Men omställningen kan ju ge oss mer tid åt mycket annat också, till kontemplation, till naturupplevelser, till kulturupplevelser och så vidare och så vidare. Som vi kanske, sånt som vi idag då undantränger. Men sen så, de som platser som går före i omställningen, jag tycker att det är som det är generellt så att det finns. Det här handlar ju inte bara om, omställning är visst en fråga om överlevnad, om att hur ska vi klara en framtid när vi inte har lika mycket naturresurser, lika mycket energi att bränna som vi har i dagens samhälle. Men omställning är ju så mycket mer, och det visar ju förebilderna, de som går före, alltså att det faktiskt kan vara en väg till ett samhälle med högre livskvalitet än det vi lever i idag. Eller, vad ser du i kopplingen till Björns val här? Känns det sådär positivt med arbetet ute på Värmdö? Du reser ju runt och både lyssnar och pratar. Vad ser du? Ja, absolut. Alltså, det finns också ganska mycket forskning om hur de här värderingarna som konsumtionssamhället föder, alltså materialistiska värderingar, är väldigt dåliga för vår hälsa. Alltså, människor som har starka sådana värderingar mår sämre än andra människor. Medan det som vi blir lyckliga av och mår bra av, det är känslor av sammanhang och mening. Och det är ju någonting som vi skapar i omställningsrörelsen. Och det här tycker jag är helt fascinerande, hur under hela 1900-talet så har det samlats en massa forskning som i princip kastar omkull den här newtonianska världsbilden där vi är separata enheter som liksom konkurrerar med varandra och som är underliggande konsumtionssamhället. Den är död. Och idag ser man istället världen som ett sammanhängande nätverk av relationer där små, små förändringar kan få väldigt stor effekt. Alltså ett begrepp som är en bas för omställningen, det är ju resiliens. Alltså där det kom från ekologin, där man såg att ekosystem reagerar inte linjärt och förutsägbart, utan de kan plötsligt övergå till något helt annat, ett nytt tillstånd. Och så fungerar det sociala system också. Alltså stora förändringar kan komma fort och oförutsägbart, och det är ett väldigt starkt hopp för mig. Jag tänker på Transition 2.0-filmen som jag pratade om tidigare, som har premiär den 19 april, där man i Nya Zeeland, Christchurch i Nya Zeeland, så hade man jordbävningar. Och där hade grupperna kommit igång redan innan med lets, alltså ja. Man byteshandel med tjänster och sånt. Och när jordbävningen ägde rum, så säger alltså lokala myndigheterna, kan ni hjälpa till? Mm. Och de kunde starta direkt. Och det var ju tack vare de här relationerna man hade skapat med varandra. Så man kunde hjälpa till med praktiska saker som boende och mat och vatten och sånt där. Och direkt så här. Ja, just det. Och vi tänker ju i allmänhet att när det blir svåra tider, när det blir en kris, då blir det liksom allas kamp mot alla sådär.
Det kan bli våldsamt och farligt. Men det man ofta ser i kriser, det är ju att solidariteten tvärtom växer. Så att jag tror att det finns mycket anledningar till optimism. Mm. Och när vi pratar det här, vi har ju pratat lite grann odling. Inte så väldigt mycket, men i början gjorde vi det. Och då tänker jag på den här serien med den här engelska Det goda livet, River Cottage, där man samlas i byn och där man tar fram och man odlar och man gör jättehärliga maträtter och så har man jordens fest på kvällen och äter gott och skrattar och sjunger. Är det det vi kan se framför oss? Mitt i smeten? Ja, det tycker jag. Av dystert elände. Vi ska ha mer fest alltså. Ja, det ska mycket mer fest. Mycket mer fest.